I natten sprider små stjärnor ljus över jordens mörka rund. Men någon jag känner är trygg och varm och väntar på John Blund. I cirklar far en liten båt, ej större än din hand, ute på havet, fjärran ifrån land. Hala in det lilla seglet, tänd lanternan din, till drömmarnas trädgård vi sakta driver in. Drömmarnas trädgård. Iggle piggle, iggle onk. Nu ska vi fånga. En ninkinock. Oj, oj, det är ninkinonken. Fånga ninkinonken. Vem där? En. Två. Fyra. En. Två. Tre. Fyra. Fyra pontipiner små står på en rad. Var har alla andra blivit av? En, två, vinkar ifrån fönstret. En, uppe på stenarna. En, framför knappen. En, två, bland löven. En, två, tre, fyra, fem.
6, 7, 8, 9, 10! 10 pontepiner små står på en rad. Nu tillsammans, de ger sig av. Hej, pontepiner. Vad har ni för er idag? Är det middagsdags? Har man sett pontepinerna ta med sig middagen ut på promenad? Var försiktiga med middagen, pontepiner. Vart är pontepinerna på väg med middag? Ninkinonken! Ninkinonken. Ninkinonken. Vart är pontepinerna på väg med middagen? Thank you.
Titta! Ninkinonken har stannat. Vart är pontipinerna på väg med middag? Alla ombord på Ninkinonken. Har man sett pontipinerna ta med sig middagen ombord på Ninkinonken? Pontipinerna ska äta sin middag ombord på Ninkinonken. Så roligt! Vilken härlig middag! All slags utsökt mat till fru Pontibin. All slags utsökt mat till herr Pontibin. Och löskokt grobbel till barnen. Pontipinerna är mycket väl uppfostrade och äter alltid upp maten. Titta! Ninkinonken förbereder sig för avfärd. Fort, små pontipiner! Ninkinonken förbereder sig för avfärd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kära någon, hur ska det gå för pontipinernas middag? Nu bär det av. Vilken guppig tur! Mm.
Över bron. Hoppsan. Upp för trädet. Runt, runt. Och upp och ner. Vilken tokig Ninkenonk. Hitta på pontipinernas middag. Pontipinernas maträtter har bytt plats. Ninkenonken har stannat. Dags för pontipinerna att äta middag. Löskokt grabbel till herr Pontipin. Löskokt grabbel till fru Pontipin. Och all slags utsökt mat till barnen. Pontipinerna är mycket väluppfostrade och äter alltid upp maten. Hemgångsklockan. Dags för pontipinerna att gå hem igen. Har man sett? Pontipinen har ätit upp sin middag. De pyttesmå pontipinbarnen fick tidernas mest utsökta middag. Och herr och fru Pontipin, ja, de fick löskokt grobben. Det var väl lustigt. Thank you.
Topsy-Daisy! Kittifererna har sjungit sin sång. Det är läggdags, Pontypilen. En saga. En gång i drömmarnas trädgård. Var det dags för de pyttesmå Pontypinerna att äta middag. Utsökt mat till fru Pontypin, utsökt mat till herr Pontypin och löskokt grabbel till barnen. Vart är Pontypinerna på väg med middagen? Alla ombord på Ninkinonken. Ninkinonken får hit och dit och överallt. Och det gjorde Pontypinernas middag också. Löskokt grabbel till fru Pontypin. Löskokt grabbel till herr Pontypin. Och utsökt mat till barnen. De pyttesmå Pontypinerna äter alltid upp maten. God natt, Pontypiner. God natt, Tomlyboer. God natt, Upsy-Daisy. God natt, Macapaca. God natt, Haur. God natt, Ninkinonk. Och god natt, Pinky Bonk. God natt, allihopa. Vänta lite. Det är någon som inte gått till sängs. Vem har inte gått till sängs? Igelpigel har inte gått till sängs.
Ingen fara, Iggelpiggel. Det är dags nu.